kommer se nu att glaset är väldigt halt. Så det är väldigt svårt att få fast det, så Jenny kör som ett nät för att se det fäster i sig själv. Så. Den kommer ju smält om det här glaset, så vi bara tvättar det från tidningspapper från sopen. Och så kan vi smälta om det och göra ett nytt glas av det. Say right.